Hörrni, om vi tittar i kalendern så kan vi konstatera att just idag är det Idus Martie, alltså det vill säga den 15 mars, dagen då romerska kejsaren Caesar mördades i senaten. Bakom det här dådet låg vännen Brutus. Även du, Brutus, ska Caesar ha sagt när han såg vem det var som höll i kniven. Ett tu Brute. Det här är då din ingång till att vi ska prata om myskoxen Brutus. Helt logiskt. Ja, men på just detta datum. 2066 år sedan idag. Ja, det är helt otroligt. Men det är inte det vi ska uppmärksamma. Utan vi ska som sagt kolla läget med inte med myskoxen Brutus, men med någon som har koll på honom. Han strövade omkring ensam ett tag och ställde till med lite grejer i jakt på en hona. Och så fick han flyttas till ett myskoxecentrum i Härjedalen. Och nu har han då, vad vi förstår det som, fått efter en tid utanför hängnet komma in med sina kompisar. Så vi säger hej till Ida Näs Lund som är guide och som finns med oss. God morgon Ida, berätta, hur går det för Brutus? Men god morgon, det går bara fint. Just nu käkar de lite frukost i bakgrunden här med sin nya flock. Det ser ju väldigt trivsamt och härligt ut. Han har ju fått varit utanför hängnet, eller hur, i 6 månader. Så nu har han precis fått komma in och ha närkontakt på riktigt. Jo, precis. Han har haft en liten del av våran flock då, i 6 månader för att vänja sig i lugn och ro här. Och så nu förra veckan så fick han komma in i stora hängnet och så hela flocken är samlad då. Och hur funkar det, Ida? Är det, liksom, är det lite trevande till en början eller har det liksom bara gått geschwint direkt? Nej, men som myskoxar och lära känna varandra så ska man göra upp en rangordning. Och vi har ledarkon, hon står här på den sidan. Och det gäller ju att hon ska acceptera Brutus då. Så lite stångningar och lite känna på varandra. Men nu är han som om han alltid har varit i flocken. Jättekul att se. Men vad härligt. Men du, i och med att han kom ju på villovägar förut. Han var ju liksom lite kärlekstörstande där och letade efter en hona. Det var ju därför han liksom kom på villovägar från början. Hur går det med kärleken nu, undrar man ju då? Ja, kärlekskrank vet ju inte vi om, men det är ett flockdjur. Det är klart de vill vara i en flock. Så att man kan ju tänka sig när han har gått och letat ett par år nu efter en flock och så har han kommit in här och fått den. Så att han har varit med Nessa, en ko här inne, och hon var i brunst när de träffades. Så blir det en kalv i vår så är det med av Brutus och Nessa. Så ja, vi får väl se, vi håller våra tummar. Ja, det finns förhoppningar om att det blir tillökning alltså. Absolut, det har vi varje vår. Det är det bästa tiden på året för oss. Mm. Ja, vad härligt. Du, vad händer i hängnet där bakom? Det ser väldigt lugnt och härligt ut nu. Nu käkar de frulle alltså. Ja, nu står de och käkar lite frulle. Ja, vad som händer i hängnet? Det är ganska lugn tid. Våren börjar komma. De väntar på värmen, börjar släppa lite ull. Och så är det kalv som är på gång så är det... Startar ju det snart också. Ja, i maj, juni ungefär. Du, alltså de ser ju enorma ut, myskoxarna. Bara kan du ge oss några siffror? Vad väger en myskoxa? Det är ju lite olika beroende på tid på året och kön. Sådär. Men en tjur blir som allra störst ungefär 1,60. Och då ser ni kanske högsta punkten där, det är en fettpuckel. Mm. Så dit blir han 1,60 och kan väga mellan 400 och 500 kilo. Oj. Och kon är ju mindre, ungefär 1,30 och väger 300 kilo. Och det är ju faktiskt ett får- och getdjur här. Så att det vanligaste vi får höra här hos oss på Myskogscentrum är att man tycker de ser små ut. Så jag blir förvånad att ni tycker de ser stora ut. Ja, i våra ögon så är de maffiga i alla fall. Ja, exakt. Tusen tack Ida för att vi fick kolla läget och skönt att höra att Brutus mår bra här nu med sin nya flock. Mm. Även du Brutus mår bra. Tack för att ni är de skogsarna i Sverige. Ja. Ha det så bra. Ha det bra, Ida. Hej då.